Hej, brukar du använda lojalitetskort här? Hej! Ja, jag använder mitt kort nästan varje gång. Jag funderar på att skaffa ett. Är det värt det? Absolut, man får ofta rabatter och erbjudanden. Vilken butik brukar du använda ditt kort mest i? Oftast på ICA, men även på H&M och Åhléns ibland. Jag handlar mycket på Lindex. Undrar om de har kort. Ja, Lindex har sitt eget lojalitetskort också. Bra att veta. Samlar du poäng varje gång du handlar? Ja, och ibland får jag bonuscheckar via posten. Det låter praktiskt. Tar det lång tid att få bonus? Inte alls, ibland bara några köp så har jag poäng nog. Jag glömmer ofta kort hemma. Har du det digitalt? Ja, jag har appen på mobilen. Smidigt. Det ska jag också fixa, särskilt när plånboken är tung. Precis, mobilen har man ju alltid med sig. Hur många kort har du egentligen? Jag tror att jag har 6 olika lojalitetskort. Oj, jag skulle blanda ihop alla dessa. Det händer ibland, men jag försöker hålla ordning. Finns det erbjudanden för restaurang också? Ja, vissa kaféer här ger en stämpel per köp. Som Espresso House, gratis kaffe efter 10 köp. Exakt så. Jag gillar också Wayne's Coffee-erbjudanden. Jag ska börja hålla koll på sånt, det sparar pengar. Visst gör det, speciellt om man handlar ofta. Tror du det är något negativt med lojalitetskort? Ibland får man mycket reklam, men det går att stänga av. Bra tips. Jag vill inte ha för många mejl i inkorgen. Man kan välja vad man vill få. Kolla i appen. Tack Erik, nu känner jag mig redo att skaffa ett. Varsågod Anna, snart har du också fina erbjudanden. Vi kanske ses här igen nästa gång med ett nytt kort. Det hoppas jag. Lycka till med shoppingen idag. Hej, behöver du hjälp att hitta information om naturparker? Hej, ja, jag älskar att besöka naturparker. Jag också. Vilken park har du besökt senast? Senast var jag i Abisko nationalpark i Lappland. Åh, Abisko är vackert. Såg du norrsken där? Ja, faktiskt. Det var fantastiskt att se norrskenet. Jag drömmer om att se norrsken någon gång. Min favoritpark är Tyresta nationalpark nära Stockholm. Har du varit där många gånger? Ja, jag går ofta där med min familj och grillar korv. Det låter mysigt. Finns det många vandringsleder? Ja, det finns flera fina leder och stora skogar. Man kan även se sjöar och gamla träd. Jag gillar att ta foton när jag är i naturen. Vad brukar du fotografera mest? Djur, mest fåglar och ibland renar. Jag lyckades ta bilder på rådjur förra sommaren. Vad kul! Såg du några andra djur också? Ja, jag såg ekorrar och en räv, men bara snabbt. Barn tycker om att se djur i parker. Absolut, min dotter älskar att leta efter grodor. Vilken rolig aktivitet! Har ni picknick ibland? Ja, vi brukar ha med smörgåsar och frukt. När var du senast i Tyresta? För 2 veckor sedan, med några vänner. Vi gick en lång promenad och pratade om naturen. Jag vill gärna besöka Tyresta en dag. Du borde. Om du vill kan jag visa vilka stigar som är fina. Tack, det vore toppen med en guide. Har du tips på andra fina parker? Ja, jag rekommenderar Fulufjällets nationalpark. Jag har hört talas om Njupeskärs vattenfall där. Det är Sveriges högsta vattenfall, verkligen imponerande. Då måste jag planera en resa dit snart.
Hej, kan du visa mig hur bokautomaten fungerar? Hej, självklart det är ganska enkelt faktiskt. Jag är lite osäker. Har aldrig använt en sån förut. Ingen fara, jag ska visa dig allt steg för steg. Tack. Vad gör jag först då? Först måste du ha ditt bibliotekskort redo. Jag har det här i min väska. Är det samma som i Malmö? Ja, alla bibliotek i Skåne använder samma system. Bra. Så ska jag bara lägga kortet här. Jag lägger kortet på skannern där det står kort. Okej, nu blinkar det grönt. Vad betyder det? Det betyder att automaten har läst ditt kort. Och sen, måste jag slå in någon kod? Om du har en PIN-kod, tryck in den nu på paddeln. Gjort! Nu ser jag min sida på skärmen. Jättebra! Nu kan du lägga böckerna på plattan här. Men flera böcker på en gång, går det? Ja, lägg alla böcker du vill låna samtidigt. Så smidigt! Automaten visar alla titlar direkt. Exakt. Kontrollera att alla böcker syns på skärmen. Alla är med. Vad gör jag för att avsluta lånet? Tryck på låna på skärmen så skrivs lånen ut. Nu kommer det kvitto. Är det mitt lånekvitto? Ja, där står vilka böcker du har lånat och återlämningsdatum. Så praktiskt. Och hur återlämnar jag dem? Då använder du samma automaten men väljer återlämna. Bra att veta. Kan man reservera böcker här också? Nej, bokreservation gör du via bibliotekets hemsida. Okej, då försöker jag det hemma. Är det gratis att låna? Absolut, det är gratis för alla i staden. Tack så mycket för hjälpen. Det var mycket lättare nu. Ingen orsak. Fråga gärna igen om du undrar något. Jag ska göra det. Ha en fin dag i biblioteket. Tack detsamma. Hoppas du hittar många bra böcker. Hej! Hur går det med utbildningen idag? Hej, det går bra, tack. Jag lär mig mycket nytt. Vad tycker du om företagets interna utbildning? Jag tycker att det är intressant och användbart. Vilken kurs har du gått senast? Jag gick en kurs om kundservice förra veckan. Jag hade också den kursen förra månaden. Vad tyckte du om utbildaren, Anna? Hon är väldigt tydlig och snäll när hon förklarar. Ja, jag håller med. Det är lätt att ställa frågor. Lär du dig något nytt varje gång? Ja, särskilt om teamwork och kommunikation. Det är viktigt i vårt jobb på kontoret. Visst är det. Har du gått någon IT-utbildning? Ja, jag gick en datautbildning om Excel i vintras. Vad bra. Jag behöver nog lära mig mer Excel. Du kan anmäla dig till nästa kurs i april. Tack för tipset. Det ska jag göra. Hur lång var din förra utbildning? Den var 2 dagar, men tiden gick snabbt. Jag tycker tiden går fort när man lär sig nytt. Absolut. Har du testat e-learning också? Ja, det är smidigt att studera på datorn ibland. Jag föredrar gruppövningar, de är roligare. Jag med. Det är bra att arbeta tillsammans. Lär du känna nya kollegor på utbildningen? Ja, jag har träffat folk från Göteborg, Malmö och Uppsala. Kul! Jag träffade en kille från Luleå i min grupp. Har du någon favoritutbildning hittills? Ja, presentationskursen var bäst för mig. Jag vill också bli bättre på att hålla presentationer. Vi kan öva tillsammans efter jobbet om du vill. Ja, gärna. Det vore riktigt bra. Tack. Hej Johan, hur mår du idag? Hej Emma, jag mår bra, tack. Själv då? Jag mår också bra.
Så mysigt här i salen ikväll. Ja, det är lugnt och fint. Vad vill du göra ikväll? Jag gillar att dansa. Finns det dans här ikväll? Ja, de har salsakurs senare. Brukar du dansa salsa? Nej, aldrig förut. Men det verkar roligt. Jag har testat en gång. Det var svårt men kul. Jag gillar också att måla. Det finns en konsthörna där. Jag har sett den. Målar du ofta hemma? Inte så ofta, men ibland på helgerna. Jag spelar mest gitarr på fritiden. Vad roligt. Ska du spela något ikväll? Kanske senare om det är öppet scen. Vill du lyssna? Gärna. Jag tycker om livemusik. Vad brukar du annars göra på kvällen? Jag tycker om att läsa böcker och träffa vänner. Ibland går jag på bio om det finns en bra film. Jag gillar också bio. Kommer du ofta hit till salen? Inte så ofta, men det är trevligt här. Jag är här nästan varje vecka. Det finns alltid något nytt. Bra idé. Det är lätt att träffa folk här. Ja, och man kan pröva olika aktiviteter. Vill du prova något nytt ikväll? Ja, varför inte? Vad sägs om sällskapsspel? Gärna. Jag tycker om spel som Yatzy och Uno. Jag med. Vi kan fråga om någon vill vara med oss. Bra idé. Det blir roligare med fler. Efteråt kan vi kanske titta på danskursen. Ja, då kan jag se om salsa är något för mig. Perfekt. Nu känner jag mig peppad för kvällen. Jag med. Det blir en fin kväll här i salen. Hej, är du här för att planera en resa? Hej, ja, jag älskar att resa. Letar du efter tips? Ja, jag vill resa till Göteborg i sommar. Kul! Jag brukar göra en lista på allt jag vill se. Jag också. Skriver du listan för hand eller i mobilen? Jag skriver i mobilen, det känns enkelt. Jag föredrar papper. Då kan jag rita lite också. Bra idé! Borrar du mycket i broschyrer då? Ja, jag samlar broschyrer här på mässan. De har fina bilder och praktisk information. Jag brukar även fråga arrangörer om deras favoriter. Bra tips. Brukar du boka resor tidigt eller sent? Jag gillar att boka tidigt för att få bra priser. Jag väntar ibland för sista minuten erbjudanden. Känner du folk i Göteborg? Ja, min kusin bor där. Jag ska hälsa på henne. Härligt! Då får du kanske en personlig guide. Precis. Hur väljer du hotell när du reser? Jag jämför recensioner online och ser på bilder. Smart. Jag gillar små familjära hotell. Jag bor gärna på vandrarhem om jag reser ensam. Det är ett bra sätt att träffa folk. Använder du någon särskild app för planering? Ja, jag använder Resrobot för att hitta bussar och tåg. Jag kollar gärna på Google Maps för planering. Besöker du turistinformation på plats också? Ja, de har ofta bra kartor och tips om aktiviteter. Jag älskar att läsa lokala tips i broschyrerna här. Har du något resmål du verkligen drömmer om? Lappland på vintern. Jag vill se norrskenet. Wow! Jag har varit där, det är magiskt. Roligt att höra. Vi kanske ses där någon gång. Ja, så kan vi dela fler resetips. Minns du när vi tävlade här i stadion förra året? Ja, klart. Det var en riktigt rolig dag, Sara. Jag var så nervös innan min första löptävling. Jag såg dig. Du sprang verkligen snabbt. Tack. Jag tänkte bara på att nå mållinjen. Jag tävlade i längdhopp. Det var svårt. Min bästa hopp var bara 4 meter.
Jag såg ditt hopp. Du var duktig, Erik. Har du tränat mycket sedan dess? Lite grann bara, mest på helgerna. Jag tränar ibland på löpbanan nära mitt hem. Vi borde träna tillsammans någon gång. Ja, det låter kul. Vi kan peppa varandra. Minns du stafetten då vårt lag nästan vann? Ja, det var så spännande i slutet. Jag tappade nästan pinnen, men vi klarade oss. Alla ropade och hejade på oss från läktaren. Jag hörde min mamma skrika mitt namn. Min pappa tog många bilder den dagen. Min favoritbild är när jag skrattar efter målgången. Jag har en bild där vi båda hoppar glada. Jag älskar den där känslan i stadion, så mycket energi. Ja, alla människor, musiken och solen. Kommer du tävla nästa år också? Jag tror det. Det är så roligt här. Jag vill prova att kasta spjut nästa gång. Oj, har du gjort det förut? Nej, men det ser spännande ut. Du kommer säkert att klara det bra, Sara. Tack, Erik. Vi kan heja på varandra igen. Absolut. Tävlingar här ger alltid fina minnen. Det är därför jag gillar att komma hit. Jag med. Stadion är en speciell plats. Hej, har du varit här på hantverkskurs tidigare? Hej. Ja, jag har gått på en keramikworkshop här förra månaden. Vad roligt. Jag provade akvarellmålning förra veckan. Gillar du att måla med vattenfärger? Ja, det är väldigt avkopplande. Jag blir lugn av det. Vilken typ av hantverk föredrar du? Jag tycker bäst om att dreja och skapa saker med händerna. Det låter kul. Var det svårt första gången du drejade? Ja, leran var svår att kontrollera i början. Men ledaren var tålmodig och hjälpte mycket. Det är bra. Vem var ledaren på keramikkursen? Hon hette Karin. Hon kommer från Uppsala. Känner du några fler här i huset? Jag har träffat några på stickningskursen. Vi brukar fika efteråt. Vad mysigt. Har du lärt dig sticka mycket? Ja, jag kan nu sticka en enkel halsduk. Jag skulle vilja prova att sticka någon gång. Du borde testa. Det är roligt och socialt. Finns det någon annan kurs du vill gå? Jag är nyfiken på att prova glasfusing. Glasfusing, det har jag aldrig provat. Man smälter glas och gör smycken eller små fat. Det låter spännande. Är det svårt? Jag tror inte det om man har tålamod. Jag gillar att testa nya saker. Har du sett målningarna på väggarna här? Ja, de är från förra årets utställning. Så fina. Min kompis var med då. Vad heter din kompis? Hon heter Elin. Hon målar ofta här. Kanske vi ses på en kurs tillsammans någon dag. Ja, det vore jättetrevligt. Vi ses. Hej, vad mycket fina grönsaker det finns här idag. Ja, verkligen. Jag älskar att handla här på marknaden. Jag med. Det känns bra att köpa lokalt odlat. Absolut, det smakar också bättre tycker jag. Hur ofta brukar du komma hit till saluhallen? Nästan varje lördag. Och du? Jag brukar gå hit en gång i veckan, oftast på tisdagar. Vad brukar du köpa här då? Jag köper mest frukt, grönsaker och ibland ost. Barnen tycker om färska jordgubbar. Det låter gott. Jag köper ofta äpplen och potatis. Jag tycker också fiskdisken har bra torsk. Ja, och laxen är alltid färsk här. Brukar du laga mycket mat hemma? Ja, varje kväll. Jag gillar att prova nya recept. Jag lagar mest traditionell mat som köttbullar.
Vad tycker du om närproducerat kött? Jag föredrar det. Det känns mer hållbart. Jag håller med. Mina barn märker skillnad på smaken. Har du något favoritstånd här i hallen? Ja, Anders grönsaker är alltid fina. Och det lilla bageriet bakar så gott bröd. Jag tycker om Görans ägg och mjölk från Uppsala. Allt känns så personligt när man handlar här. Precis, man lär känna säljarna efter ett tag. Och de ger ofta bra tips om maten. Handlar du också lokala produkter till högtider? Ja, till midsommar köper jag alltid färska jordgubbar. Jag också, och till jul köper jag skinka här. Det är roligt att stötta små producenter i stan. Jag hoppas fler börjar välja lokala varor. Ska vi ta en kaffe och prata mer? Gärna, kaffet här är riktigt gott. Hej Johan, har du sett listan med evenemang på Stadshuset? Hej Anna. Ja, jag såg den på anslagstavlan vid dörren. Jag funderar på att vara med i loppiset nästa helg. Loppis låter roligt. Vad tänker du sälja där? Jag har gamla böcker och lite porslin hemma. Barnen vill också sälja några leksaker. Mina barn älskar också loppisar, så kul för dem. Ska du delta i något av de andra evenemangen? Ja, jag vill gärna hjälpa till på vårmarknaden. Jag brukar stå i korvkiosken utanför. Är det svårt att ordna allt med matserveringen? Nej, vi hjälps åt. Föreningen fixar korv och bröd. Hur många brukar komma till marknaden? Förra året kom cirka 200 personer. Oj, det är många. Måste ni ordna extra volontärer? Ja, vi söker fler som vill hjälpa till i år. Jag kan gärna vara med och servera kaffe då. Vad snällt, då skriver jag upp dig på listan. Tack! Ska vi fråga fler på kontoret om de vill hjälpa till? Bra idé, kanske Lisa och Erik vill vara med. Vi borde också sätta upp affischer i receptionen. Ja, det är smart. Flera ser dem när de kommer in. Känner du till barndagen nästa månad också? Ja, de planerar ansiktsmålning och lekar för barn. Mina barn ser fram emot ansiktsmålningen varje år. Jag har lovat att hjälpa till med fiskdammen. Åh, vad kul! Den brukar vara väldigt populär. Det är alltid kö dit, men alla är så glada. Stadshuset gör verkligen mycket för oss. Ja, det känns väldigt fint att kunna engagera sig. Vi ses på planeringsmötet på torsdag. Absolut, jag tar med schemat. Perfekt, då ses vi då. Ha en bra dag, Johan. Tack detsamma Anna, hej då!